Idag är jag med Stella och Emilia på Kolmården. Och vi ska testa alla karuseller som finns här. Och den här lilla filmen kommer Stella att klippa. Så ni vet. Okej. Nu kör vi godiståget! Är ni redo? Det här blir skitbra! Hur känns det? Okej, ja, upp med armarna! Kör vi Victoria skeppet. Flygande mattor. Bra jobbat, Emilia. Vi kör taxi. Mycket bra, va? Ja, det är skitbra. Där man bara har... Vi måste ha övningskörkort. Nu åker vi farmors underhåll nu. Och... den snurrar. Ja, den snurrar. Filma den här. Så mycket snurrar det inte. Nej. Nu är det dags att
Delfinexpressen! Mitt öra? Ja, jag kommer skrika nu. Ska du skrika? Ja, nu kör vi! Är det här den roligaste karusellen? Är det? Ja. Nej, är det i alla fall. Ja. Det här blir wildfire. Det blir inget åk i den idag. Men vi kör Delfinexpressen istället. Ska du inte ha mer än så? Nej, men jag ska ha olika smaker. Jaha. Ja, efter allt åkande, för jag åt alla karuseller utom Wildfire då, så är det dags för en liten slush. Jag ska nog ha mango, det tror jag är min grej. Aldrig smakat det förut, någonsin. Har ni druckit det här många gånger? Ja. Jättemånga gånger. Det här är första gången för mig. Titta på in! Alla färger. Oj, Stella har lite mer färg på sin än vad jag fick. Titta på Emilia, vad hon blandar. Wow. Får se vad du har. Fitt. Det var lite mörkare och mer färger också. Oj, det här är första gången jag får smaka sån här. Ah. Svalkande och gott i hettan. Ja, tjejer, det var den dagen. Mm. Har varit roligt. Ja. Varmt och svettigt. Det jätteroligt med alla karuseller. Ja. Det var roligt. Jag har inte testat många av dem innan så här. Nej. Men det är kul att jag ska få klippa sen. Wow. Ja. Jippi. Det ser vi fram emot. Se Stellas resultat, va? Hej då! Hej då! Hej då!